Det är en videoutställning med film och video från Moderna Museets samling. Urvalet är baserat på konstnärer som leker, förvandlas, går in i en annan verklighet. Och play betyder ju då både lek, spel, teater på engelska. Och det är också play-knappen på videoapparaten. Temat är ju lekfullhet. Lekfullhet och förvandling. Och det märks både i filmerna, men det märks också i själva utställningsarkitekturen, i scenografin. Och vi har medvetet jobbat med en scenograf som heter Birger Lipinski som har fått i uppdrag att göra en lekfull utställning. En utställning eller en utställningsarkitektur som är lekfull och tillgänglig för alla åldrar. Så alla från små barn till vuxna och alla däremellan ska känna sig välkomna, ska känna att det här är en rolig utställning som är härlig att vara i. Många av de här filmerna där konstnärerna förvandlas eller går in i en annan verklighet har också ett kärlekstema i sig. Kärlek är ju också en lek. Bland annat Pippi Lotterists film är ju en film som är baserad på en kärlekssång egentligen och som handlar om det, att jag vill inte vara kär men jag är det och det gör så ont. Och Jesper Justs film handlar också om kärlek. Och då är det kärleken mellan två män. Ja, det är flera filmer där man märker ett kärlekstema. Och det tillför också ett lite melankoliskt drag i vissa delar av utställningen. Dara Birnbaum, en videopionjär, amerikanska. Hon har med filmen Wonder Woman som är baserad på en amerikansk tv-serie från 70-talet. Och den här filmen är från 79. Hon har gjort flera filmer som baserar sig på tv-serier, men just Wonder Woman handlar om en kvinna som i en förvandling blir till en superkvinna. Och när Dara Birnbaum skruvar till den här tv-serien så blir det också många feministiska undertoner som är väldigt intressanta. Och Bruce Nauman var ju också en pionjär inom sin genre, det vill säga att han plockade in väldigt mycket av sig själv i sina videos. Det är som en performancefilm egentligen. Alltså han filmar sig själv och hans kropp är med. Kroppen i filmen. Det är det som Bruce Nauman liksom började med. Och sen så fick han många, många efterföljare. Karin Ellberg är en av våra mest kända svenska konstnärer. Hon gjorde den här filmen under sin studieperiod på Kungliga Konsthögskolan tillsammans med Katarina Lindgren-Kavallin. De klär ut sig i blå, långhåriga peruker och negligéer och så går de omkring i ett kök och gör sina vardagliga små saker som de gör och pratar inte utan det är mycket musik. Och det är ett jätteroligt verk också av en konstnär som vi har lärt känna ganska nära på senare tid men som just då var väldigt ung och ny.